När jag kom hit då, jag kom ju från Norrland då och hade 7-årig folkskola, gjorde lumpen som sjukvårdare. Och då blev det så att jag kände, ja men skogen var ju annars alternativet uppe i Norrland va. Men som tur var hade ju maskinen börjat komma så de behövde inte lika mycket folk. Och jag var ju inte heller så stor som ni ser va. Så då sökte jag jobb då, ett vikariat på Frösö sjukhus. Och det fick man då under sommaren och i oktober upphörde detta. Och då var det då att åka söderöver. Jag tyckte det var inte så tokigt det här. Så kom man hit då i oktober 20, jag får se om det var 62, ja 61 eller 62. Sen gick man då som vikarie, sen åkte jag hem och gick folkhögskola och sen gick jag, då var en 2-årig skötarutbildning. Sen gick jag den 65-66. Hade man varit kvar i Östersund då fick man aldrig någon fast tjänst, men i Stockholm var ju brist på. Så man kunde ju gå här outbildat egentligen hela livet. Men om man gick en 2-årig utbildning så fick du en något högre lön. Det var ju några 100-lappar mera. Ja, Långbro sjukhus är ju ett mentalsjukhus, eller har varit. Och den där byggnaden som du ser där, det var ju den första och det är Stora Mans. Och så har vi Stora Kvinns. Det byggdes ju 1909. Invigdes den 6 december 1909. Sen har det kommit till en massa byggnader sen under årets lopp. Vilka var det som satt här? Ja, det var ju folk som var ju psykiskt sjuka och som då inte man ville ha ute i samhället. De här satt ju förr då i tiden, om man går tillbaka före 1900-talet. Ja, de var kanske satt på bondgårdar i uthus och allt det där. Så det var ju mer mänsklig tillvaro i och med att mentalsjukhuset kom till. Sen var det ju många som tyckte att mentalsjukhuset var väldigt skrämmande. Men de fick ju ändå ett omhändertagande. Hur många fanns det intagna här? Ja, jag kommer inte ihåg exakt, men när det här var utbyggd, de här 2 byggnaderna hade lilla Mans, det var Stormen som vi sa, de var lite mer aggressiva. Och så hade vi lilla Kvinns, det var ju också Stormen för kvinnor. Då var det drygt 1300 patienter. Sen fram till 80-talet, då gick det ner till ungefär 820. Och sen började ju med, det kan vi ta sedan, men då börjar man ju då med sektorisering. Det betyder att man börjar ju satsa mer på öppenvård. Och sen byggde man ju upp, man kan säga Stockholm eller landstinget blev som sektorer. Ungefär som stadsdelsnämnder är idag i Stockholms stad. Man hade ju då små sjukhus i de här sektorerna. Men man försökte ju att jobba så mycket som möjligt då med mer öppna vårdformer utav olika slag. Och det var ju mycket mer mänskligt. Ja, då jobbade jag som skötare. Du hade ju då mentalskötare. Sen hade du då förstskötare. Det fanns ju 2 förstskötare på varje vårdavdelning. Och de förde befälet inne på avdelningen. Sen hade du sjuksköterskor. De fanns bara i Stockholm, Göteborg och Malmö. För det var kommunen som drev mentalsjukvården. Och de satt utanför avdelningen och kom in med piller då vid frukost, lunch och middag. Men inne på avdelningen så var det skötarna som styrde och bestämde. De hade ändå mycket att säga till om patienterna. Va? De hade mycket att säga till. Ja, skötarkåren om man ser yrkesmässigt. Och sen började jag då 85 och jobba som ombudsman lokalt här i Stockholm. Skötarkåren inom kommunal var den starkaste gruppen. Dels var det ju precis nästan bara män. Men de var starka. Fruktansvärt starka. Så att inne på avdelningen så, på gott och ont så att säga. Det kanske behövdes lite ordning. Ja, men det säger själva att men de var ju vana, de hade börjat när samhället såg på de här människorna på ett helt annat sätt. Så man får väl säga så här att med tiden förändras ju allt. Jag menar, sen kom ju det här med att patienter skulle få gå på terapi på dagarna. Man uppe i källaren på Lilla Mans, då hade man ju utrymme så man fick gå ner och sitta och slipa på lite smörknivar, äggkoppar. Men det var ju en sysselsättning. Det blev ju också att psykologer kom in i bilden, kuratorer kom in i bilden. För det som fanns egentligen tidigare, det var ju skötare, det var sjuksköterskor och det var läkare. Och du skulle ju bara se till att de var hela och rena och att de inte skadade sig. Inte så mycket vård egentligen. Nej, men så var ju inte inom mentalvården. Och det var ju inte fel på personalen. Det finns ju en skrift om Långbro som handlar om Långbros första 75 åren.
Och jag menar, det fanns ju många olika vårdfilosofier. Det fanns ju 5-6 kliniker här. En del jobbade mer med det traditionellt och en del var lite mer moderna. Det fanns ju en läkare, han var ju känd i hela Sverige, Kurt Åmark, och han jobbade här uppe. Han var inne mer för att man skulle modernisera, minska mediciner, ha mer samtal och allt det där. Men han gick då över kanten åt det hållet. När man behövde ge med medicin, då rekommenderade han ett glas saft och så skulle en sköta sitta och hålla patienten i hand. Det gick inte alltid. Det var ju galet så. Jag jobbade då på en klinik som då hade blandat. Mediciner var väldigt viktigt, men självklart också det här att man skulle kunna gå ut och samtala. Var det bra? Ja, visst var det bra. Så att, men så långt kan man säga bestod som utav 6 stycken sjukhus. Så man sökte sig dit där man tycker det tycker jag passar in. Så det fanns olika, så man kunde ju välja. Och så var ju också med Beckomberga. Det var ju de 2 stora här i Stockholm. Eller det var ju bara de. Sen byggde man nu om det till en lägenhet. Jag skulle inte vilja bo där. Inte för att jag tror att det fanns någon i väggarna. Så vi har ju då tittat här på Långbro. Och jag har sagt till frugan, vi ska köpa en lägenhet i Stora Mans. Eller så. Hon vill inte. Jag menar, det finns inga som har blivit inmurade i väggarna. Sen var det ett jävla skrik, du vet. Patienter kan ju, de kan ju hålla på dygn och skrika, va. Men de sitter ju inte kvar. För det är en fantastiskt fin park här. Och den är ju mycket vackrare än Beckomberga. Och du mycket gör den här dammen och alltihop. Så det är obehagligt om någon skriker? Nej, det där förtränger man, vet du. Det förtränger man. Det där skriket, om man då, speciellt på kvällarna, någon som låg och skrek, så att det störs man inte. Det är som om du bor nära en trafikled, va. Efter ett tag så har du du störs inte, va. Och det var ju inte vecka ut och vecka in, utan det var ju så att man medicinerar ju också, va. Men allt det där tycker jag inte var någonting. Det blir rutiner i allting. Och det är ju inte så att husen för mig har de större värde, va. Men det är ett fantastiskt område. Det går ju framåt, va. Men jag går ju inte hit och tycker, vad tråkigt det måste vara, utan jag tycker det är vackert här. Och man har fina minnen.